Hej alla tittare hos Kändis-TV. Idag sitter jag här med Bettina. Hon ska intervjua mig lite. Vi kommer prata musik, vi kommer kanske prata lite YouTube. Och sen kommer jag förmodligen att prata en jävla massa strunt också. Ja, det blir nog härligt. Det blir nog härligt. Jag ska bli en av världens största artister. Jag skiter i hur mycket jag behöver jobba för att komma dit. Jag skulle vilja skapa ett krig, liksom skulle jag kunna kriga ner hela jävla internet så att internet var pulveriserat av hat sen. Då vill jag ju att du ska berätta allt om låten du har släppt. Låten är nu såld, alltså licensierad som det heter, till Capitol i USA som är en av de största bolagen som har världens största artister. Och även Polydor i England som är deras största. Den har testspelats på engelsk radio igår tror jag till och med det var. Och låten fick betyget 7 av 10, vilket är extremt högt. När jag började skriva till Jonas, så det här är ju äkta. Det, här, det kom från hjärtat och det var en helt annan passion. Och sen helt plötsligt började jag bara brinna för musiken. Jag började liksom ligga med luren en hel natt för att lyssna alla elektroniska låtar. Och tänka bort sången och bara höra alla bakgrundsljud och lära mig allt det där. Och till slut började jag lära mig hur ska musik låta idag. Vilken låt som går upp, vilken låt som går ner för att lära mig vad är modernt idag. Som All I Need, liksom, det var bara i mitt huvud, det lät bra. Men tror du att du hade haft chans att vinna Mello om du ställde upp? Ja, men Mello kommer aldrig ställa upp på dig, för det är inte mitt forum. Nej. Då hade jag stått på andra sidan och den sidan vill inte jag stå på än förrän den sidan uppskattas på det sättet den ska. Låtskrivarna får hej, vinka i 2 sekunder sen kommer borta. Det är ju du som har gjort allt jobb, det är ju fan du som har skrivit den här låten. Hade inte jag haft den bästa låten och bara vunnit av följarna, jag hade mått dåligt för resten av mitt liv. De ska inte rösta för att det är jag, utan ska faktiskt kunna bedöma låten. Du är ju verkligen en så här förebild och inspiration för jättemånga människor. Och med ditt följ så har du väldigt mycket makt. Hur tänker du att du liksom så här utnyttjar den, eller vad ska jag säga? Jag hatar den makt jag har. Alltså jag avskyr det. Jag och Jonna pratar om det jämt. Jag tycker inte det är sunt att en person på 30 år ska sitta på nästan mer makt än vad riksdagen gör. För det är ju en slags makt. Jag skulle kunna använda den till att liksom förstöra halva internet. Skulle jag vilja skapa ett krig, liksom skulle jag kunna kriga ner hela jävla internet så att internet var pulveriserat av hat sen. Och det är ju fan livsfarligt liksom. Jag vill inte sitta på någon sån makt. Jag tänker så här, och du tar så riksdagen innan. Alltså för att komma in i riksdagen så behöver man 4%. Och det är typ lite mindre än 300 000 röster. Och det är också en sån sak, det tänker jag att du hade fått på en timme liksom. Kan du tänka dig att bli Sveriges nästa statsminister eller? Nej, jag är jättedålig på politik. Det är så, men om du skulle bli statsminister? Jag är empatisk, jag blandar in personliga, jag styrs helt av känslor. Och i politik tror jag inte du får ha några känslor. Hade de tagit med dig till barnhem och bara, de här behöver 300 miljoner fast då behöver vi ta pengarna från vägarbetet. Ta pengarna, hade jag ju sagt direkt. Och då, alltså, jag är för känslosam för politik. När är det jobbigt att vara känd? Just när du är ute och äter. Alltså John och jag har inte mycket stunder själva. Nej. Då vi faktiskt umgås och pratar på riktigt. När det inte handlar om jobb, när det inte handlar om plikter. Och, och då om vi går ut och äter. Just föräldrar är så äckligt respektlösa. Ja, de tror att de kan gå fram i varenda läge som existerar. Jag har liksom till och med suttit i telefonmöten och sånt. Och liksom någon, jag har här. Det går jättesnabbt, jag ska åka nu. Jag bara, vi måste åka. Och jag kan ju inte säga nej. Men finns det några så här vardagsbetraktelser eller vardagshändelser som där det är nice att vara just nu? Alltså typ så här när man ska boka bord för en restaurang eller om man ska... Jag skäms ihjäl när det händer. Är det så? Jag skäms ihjäl. Jag säger aldrig vem jag är om inte någon säger vem jag är. För jag vill inte ha någon förtur. Jag hatar när jag och Jonna går ut och äter. Så ser jag ju de andra bordet bredvid liksom få sitta och vänta. Medan min servitör har varit 4 gånger och nästan blåst på maten. För att de är rädda för att jag ska gå därifrån. Och där är ju den där makten. Att jag kan förstöra liksom en restaurangs rykte. Och jag vill inte vara någon bidragande orsak. Jag bara, ta det lugnt. Är det inte gott så tycker jag det inte det är gott. Jag går fan inte hem och skriver liksom. Ja, ni har försökt ta livet av mig. Men jag förstår, jag tror att jag också hade gjort det i det här läget. Om jag hade ett företag och en väldigt offentlig människa kommer dit. Så tror jag att jag också hade gjort samma sak. Men det blir väldigt jobbigt. För att jag vill inte bli särbehandlad på det sättet. Men har du känt dig nära på att ge upp YouTuben och alltså hela den här offentliga karriären? Väldigt mycket fram och tillbaka de senaste 2 veckorna om jag ska vara ärlig. Väldigt mycket att det har växlat i huvudet. Jag kände att när jag satsade på musiken så fick jag en helt annan publik. Som gav mig mogen feedback. Jag fick så här långa mejl, folk som kunde relatera till låten på olika sätt. De berättade sina livshistorier och jag har varit fylld av liksom, min låt har hjälpt människor att må bättre. Och vad mår du själv bäst av det? Det är ju att hjälpa andra människor.
Och känner jag att jag inte får ut det utan längre utan YouTube, då kommer jag skrota YouTube för musiken. Mm. För jag har inte det, jag behöver inte synas framför kameran. Hur kommer nästa singel låta? Någon blandning mellan elektroniskt och pop. Och det är lite där vi börjar hamna idag liksom. Med elektronisk musik, när du tar in vokalister och har gjort låten själv, så kan du själv bestämma. Jag kanske vill ha en kille nästa låt, jag kanske vill ha en tjej, jag kanske vill ha någon med djup röst. Men vad skulle vara drömsamarbetet? Sia, absolut. Sia är världens bästa sångerska enligt mig, och så fruktansvärt begåvad, och det är så jävla rättvis idag. Sia är ju i grunden producent och låtskrivare. Hon har ju skrivit mycket åt Rihanna och åt andra artister. Min dröm är ju liksom, och jag är väldigt tydlig i mina mål, jag ska bli en av världens största artister. Jag skiter i hur mycket jag behöver jobba för att komma dit. Jag kommer lägga det arbete. Jag vill inte att det ska kännas att det är bra för att vara svensk typ, och få ha den stämpeln. Nej. Eller jo, men det är väl bra för att vara en YouTuber. Utan jag är väldigt tydlig liksom, i världsklass vill jag på musiken och musikvideon. Folk kommer ju hata begåvade människor, alltid hatar utan människor som inte känner sig lika begåvade. Men då kan jag hälsa till de människorna att de förmodligen också har en begåvning vad de letar efter. Det tog liksom nästan 30 år för mig att hitta min begåvning. Så de har några år till att leta. För någonstans finns det någonting du är duktig på, du har bara inte hittat det. Jag har inte svarat på dina frågor någon gång, va? Inte mycket. Nej, jag pratade om helt, jag kände det nu liksom. Men jag tycker det är lite härligt att du svänger runt lite. Jag kom på det här liksom, fan, jag har inte svarat på en enda fråga där, utan jag har bara suttit och snackat ren jävla goja typ.